ljuset faller på honom, att här faller ju ljuset lite dumt, det slår jävligt mycket uppifrån. Det är, ofta är det ju fult. Det här är ju fulljus kan man säga. Fulljuset när det slår så här uppifrån gör ju att han, de här fina andesdragen blir ju helt rubbade. Men så att om du böjer lite framåt och, då har du, och så kommer du lite mot mig. Nu ser du ljuset ändras här, så går du lite, lite till. Där ser du ljuset. Nu kommer han ju fram på ett lite bättre sätt. Nu ligger ljuset bakom honom, va? Men det behöver inte vara helt fel, men ni såg att om ni tittar på hans ansikte här så är ju, här har vi ett jämnt och mjukt ljus. Men när han står här så får vi det här fula liksom ljuset ovanför. Men ni är nybörjare, alla ni måste få lite tid på er. Och den här lite äldre generationen hänger inte med. Eller? Hänger ni med? Ja. Så fulljus och finljus. Och här har vi ett mjukt finljus. Om man nu ska jobba i befintligt, då gäller det ju att man ökar upp Asa Elisot då. Och nu ser jag ju glädjande. Vi har ju 12 800, mina vänner. Den här nya Lurixen kan ta med fan ta bilder i extremt svåra förhållanden. Mycket. Och den här bilden kan man ju då tänka sig svartvit på det här sättet. Vi ser att vi har en Filip här i förgrunden. Och den här liksom inramningen med djungeln tycker jag är helt fantastiskt. Det blir ett jätteroligt porträtt. Om jag var dig, då skulle jag till exempel komma här då. Så ser du, här har du liksom... Och sen skulle jag komma lite lägre ner. Så där, ja. Ofta är liksom... Om man vill få honom att se lite maffig ut i bild, så skulle jag... Vänta, titta bilden här. Här ser du. Och här kan du leka med kompositionen. Så länge du bara har växter i bakgrunden, så spelar det ingen roll om liksom huvudet är nederkant eller överkant.